pistolul în dâng negru, de rita. Tror nog att stationen var byggd 70-talet någon gång. Ja. Slut på 70-talet. Jag tror det var 76. Smaka upp igen eller? Ja, jag är inte stor av sådär. Nej, men då ska man ner video. Då får det ficka. Det är så gott så vi får någon bit video. Kan man zooma in på motorn, där motorn saktar in också. Okej då. Så tar vi rulltrappan ner sen. Ja. Då är vi närmast här. Den här hissen har dörren på 90 graders kina så här. Alltså i mitten? Ja. Och inte på de här sidorna som det brukar vara i sådana här inclinators. Inte 70-talsmodellerna. Det är först 80-talet. Typiskt tunnelbanekon med hissar. At Kungsträdgården metro station, which however is a new opened today after a big turn. Så öppnade då den här stationen? Ja, efter en avstängning. Alltså, ja. Citybanan-avstängningen. Det är inte direkt nya grejer. Nej. Det här är ju dieselbusses vän. Our friend, Mr. Security Guy. Which I can't see in the dark here, but... I can see it. It's a bad camera, I cannot see in the dark. Nu ska vi kolla på maskineriet här, vi bromsar in. Snart zoomar in där. Controller. The engine. Big dump. Så. That's it. Så ner den och så går. Gå då. Så åka. Jag skickar ner den. Nej, vill inte. Jo.